Hallå allesammans och välkommen till en ny Let's Play. Och det är pappas pastaria. Jag vet att jag har gjort den förut. Men den försvann. Den här... vad heter det? Min sån här... ja. Den här lappen försvann. Så, japp. Så nu gör jag en ny. Just det, vi skulle ju göra en lite mer lik mig. Fast nu klippet gör ju mig igår, så nu... någon bra sån här. Den kanske... vad sägs om den där? Och så ska vi ha... den. Malcolm. Malcolm's invitation. Eduardo and Olga. Yes, jag tackar ja. Mail. Då måste jag höra, jag måste hyra ett rum. Ah, vi tar Annie. Yes. Ett rum hittat. Pappas pastor. Reserved. Ding dong. Ha? Oh. Och nu. No! Åh, det ligger så fint. Alan har så god beställning. Ja, nu när det är sån här tutorial så kan man ju inte göra vad som helst. Åh, den här är så god. Vad är godast? Det här eller fiskgratäng? Jag vet inte riktigt. Nu klirrar du lite bland tallrikar, så jag ska äta fiskgratäng alldeles snart. Okej. Tomato sauce. Parmesan. Köttbulla. Enter bread station. Fluffy bread. Bim bim. Kan brödet bli bränt om det står där för länge? Jag vet inte. Oh yeah. Okej, nu kommer Rita. Rita är hon som jobbar på burgerian. Okej. Spaghetti. Spaghetti. Bam, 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 bam.
Men så funkar det inte. Så vad är det där för sås? Fluffy bread. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bidi bidi bidi. Grab a Roni gondola. Åk inte på köttbullarna. You win. Skip. You parade. Brrr, vad kallt det blir. Får stänga fönstret. Ja, sådär. Okej, men det var ju allt. Så vi hörs i nästa video, så hej då!